välkomna till sista veckans avsnitt i veckan av PH. Säg inte det jag vet att du vill säga. Glöm inte att lyssna på podden. Jag kommer nu säga en gång till. Den är ute. Tipset låter som Pikachu. Gör det en gång till, låter som Pikachu. Nej, jag kan jo, det inte. Går skitbra när man nyser, låter som Pikachu. Hörrni, vi glöm inte att lyssna in på podden. Den släpps klockan 12 i natt. Jag är så sjukt taggad, för nu ska vi ju titta på huruvida Alice lyckas faktiskt eller inte lyckas med det här. Ja. Så att det känns så sjukt. Vi måste typ börja direkt. Ja. Och någon av dem kommer ryka där på det. Ja, någon av de där nya kommer ryka. Det blir så. Ja. En kommer få stanna. Ni gissade fel. Ja. Mm. Så nu skulle jag vilja att spöket ger sig till känna. Titta, han tittar ju ditåt. Han tror inte ens att det är Alice. Me. Ooh. Oh. Ah, vad sjukt. Alltså, I'm a stupid ass. Jo, eller det är inte dum. Du är bara för... I'm a stupid ass fuck. Du är för naiv. Eller för självsäker. Vad kan du säga, du? These fucking lads are stupid as fuck. Jädrar, vad sjukt. What the fuck? Palla. Grattis, Alice. Alex Kross på med TV-tid. Du är immun i parceremonin. Jajamän. Ja, bra skådis alltså. Folk blir inte ens arg på henne. Det är så sjukt. Jag vet inte. Så jävla nice. Alltså, så skönt med immun. Ingen trodde det här. P.O. och Oscar går till mig. Det var allt för nu. Tack. Tack. Tack själv. Ha det bra. Alltså, jag bara ryser i den här kroppen. Alltså, what the fuck? Alltså, jag litar inte på mig själv nu. Alltså. Jag säger till dig, bror. Don't trust anyone. Fattar du varför jag blir psykad här inne? Men okej, Andy. Vi vet att du inte litar på någon. Du fucking gud. Bror, you got played. You all got played. Sofia fooled the shit out of me. Alice. Så nu skulle jag vilja att spöket ger sig till känna. Titta, han tittar ju ditåt. Han tror inte ens att det är Alice. Me. Ooh. What? Ah, vad sjukt. Alltså, I'm a stupid ass. Jo, eller det är inte dum. Du är bara för... I'm a stupid ass fuck. Du är för naiv. Eller för självsäker. Vad kan du säga, du? These fucking lads are stupid as fuck. Jädrar, vad sjukt. What the fuck? Palla. Grattis, Alice. Alex Kross på med TV-tid. Du är immun i parceremonin. Jajamän. Ja, bra skådis alltså. Thank you. Folk blir inte ens arg på henne. Det är så sjukt. Jag vet inte. Så jävla nice. Alltså, så skönt med immun. Ingen trodde det här. P.O. och Oscar går till mig. Det var allt för nu. Tack. Tack. Tack själv. Ha det bra. Alltså, jag bara ryser i den här kroppen. Nej, men alltså, what the fuck? Alltså, jag litar inte på mig själv nu. Alltså. Jag säger till dig, bror. Don't trust anyone. Fattar du varför jag blir psykad här inne? Men okej, Andy. Vi vet att du inte litar på någon. Du fucking gud. Bror, you got played. You all got played. Sofia fooled the shit out of me. Alice. Alltså, det roliga är att Sofia, jag tror inte Sofia gjorde någonting för att lura någon, utan hon var bara sig själv och de tyckte att det var skumt. Men det är det som beteende. Jag säger, vissa tror ju där att de är liksom överlägsna på att läsa av människor. Mm. Och jag menar, det är så här, Sofia, alltså, jag har ingen aning vad hon gjorde som gav iväg att hon var liksom... Vadå? Att hon inte hade ögonkontakt under ett samtal. Ja, när hon uppenbarligen stod och raka benen eller vad hon höll på. Mm. Hon höll ju på med någonting annat. Mm. Det är kanske lite väl lite att grunda. Ja. Girls! Yeah. Ska jag komma in? Ja! Ja. Ska Andy börja playa nu? Det är absolut inte jag som har hållats här inne i huset och jag hoppas att du fixar det. Ja, alltså, jag var den enda som ville se till er från dag ett. Tänk på vem fan ni... Alltså, lyssna inte på folk. Det där var smart att sa det. Alltså, folk skiter i det. Men hur fan... Alltså, vad ska vi tänka nu? Vi har månader i rakhuvud. Ja, det är bara... Alltså, folk skiter i. Mm. Så nu kanske du har ändrat uppfattning om vem som har... Ja, det har jag absolut. Vem är falskast? Jaha, vad är det han ville? För grejen att nu får han liksom gå fram till henne bara, du, jag är inte hål. Svart på vitt, ser du vem som är hål eller nej. Ja. Men jag menar, jag tycker ändå det är bra att han går fram och bekräftar, för att
Han är en möjlig partner. Ja, exakt. Och han om man nu, vi tyckte att han betedde sig lite svinigt på frukosten, men om någonting nu så visar han ju också bara så här, där ser du varför jag faktiskt tog lite illa upp, för att ja, jag är inte den mest falska här. Ja, men såklart. Gud, och ja, då får ju hon lite grann bara, ah, fan, nej, han kanske ändå är där, och jag tror faktiskt att det är Sofia. Har du vem det är här någonstans? Ja, det verkar. Jag chillade där ute. Ja, men gör det. Jag är absolut inte hållast, nu vet ni. Ja. Vänta med tills du får ett uppdrag. Det är svårt att göra det där genom att inte ljuga. Ja, alla, jag måste ju, exakt. Så jag och Alice har pratat. Och då har vi tänkt så här. Alla vi ska byta partner så att du kan vara par i så fall. Kan hon ställa sig hos dig, så ställer sig jag antingen hos Adam eller David. Nej, ska säga, hon vill byta till Adam. Du tar min partner. Okay. Du kan ställa dig bakom Josh. Alltså, vi har ju klickat bra, men jag vill inte liksom riskera att ha henne som partner som är så ny. Josh, är det säkert? Ja, han har sagt att det är 100% säkert. Jag blir inte alls nu med den idén. Ja, men nästa par känner ni, ställer du dig hos mig. Du har ju mig som partner. Ja, bra. Nej, men okej. Okay. Ja, alltså, jag tycker det är bara så jävla onödig risk att lägga en helt ny tjej hos mig. Jag kan ju få för mig byta bort henne. Precis. Det kändes som att det är inte du som sitter på Svarte Petter, Josh. Det är ju hon som dör. Jag tycker det är fett dumt. Man vet aldrig vad jag kan göra. Jag kan bara skicka ut henne. Jag kan bara skicka ut henne. Så att jag tycker det är alldeles stor risk. Gör inte det här mot henne. Precis. Jag förstår att han menar sig själv, men det är så konstigt att han bryr sig. Alltså, jag förstår på formuleringen var rolig. Exakt. Men att han inte blir butthurt av att Sara vill byta till Adam då? Det men det tror jag att han vill, för jag tror att han är väldigt, väldigt mån om att han vill stå med henne. Sara? Ja. Ja, ja, han vill ju det. Men det är väl nu... Ja, du menar Josh eller Adam? Josh. Ja, Josh vill ju inte att Sara ska stå med Adam. Exakt, ja, exakt. Men det är väl Jennifer som Josh nu är tillsammans med? Ja, den mörkhåriga, ja. Ja, men alla de är mörkhåriga. Nej, Tilda är blond. Ja, men jag säger ju Jennifer. Ja. Ja. Jo, men jag visste inte om det var de, vilket namn, om de hade olika namn. Jaha, fattar. Ja, nej, men exakt, den mörka är ju Jennifer. Ja. Det vill hända inte tillsammans med, så... Jag vet faktiskt inte, men det skulle kunna vara så. Kärlek börjar inte med att, hej, ska vi stå par? Nej. Jag pallar inte krångla till alltså, det för dig. Alltså, du har fortfarande kvar mig, Josh. Nu vill vi bara inte ha in. Han är väldigt nojig för att förlora Sara. Marko sa ju så att han tror att Lisa och Tilda ska ställa sig bakom honom. Ja. Ja, jag har ju bara sagt att jag inte tycker om det, men jag menar, det spelar inte så stor roll när en hel grupp vill något annat. Ja, så ta Alice tag i det och sluta vara feg och ställa sig bakom Akut. Om man nu så gärna vill få ut Lisa eller Tilda, istället för att liksom skicka oss andra och göra hennes skitjobb. Hon har ju för fan immunitet, hon kan faktiskt utnyttja det. Så det där på ett bit, det var smart. Lisa, du är jättehärlig tjej och jag tycker om dig jättemycket. Men jag är trött på dig och dina spel och jag känner bara inte riktigt att du är genuin eller ärlig i det här spelet. Och jag vill hitta en stabil partner som tycker om mig och, hon, och jag tycker om henne, och det är Jennifer. Jag ska vara ärlig, jag tycker du är en genuin tjej. Det här var min analysering, du är ju vegan, eller hur? Ska du komma och såra en kille i Paradise ställa mig ut och göra illa ett djur? Andy! Vilken slutledningsförmåga! Älskar den! Jag tycker det där var så jävla bra. Det där är svinbra. Jo, fast vänta. Det är absolut inget valid argument. Men det är en rolig grej. Ja, ja, det är roligt argument. Men det är idiottänkt. Hörrni, alla ni som ska åka in till Paradise Hotel, säg att ni är veganer. Ingen kommer se det som ett hot. Då kan ni inte skada en människa. Eller är en jävligt fin tjej, fan, jättehärlig tjej. Jag tycker om henne som fan, väldigt vacker, och vi klickar bara, så enkelt är det. Ja. Alltså, lyssna inte på dem. We got each other. Jocker håller ihop och heter alla. Ja. Jaha, okej. Okay. Ja, men alltså, han är så söt, han är så snäll. Han är verkligen så energikickare, men det kommer bli tjafs ikväll. Shit, vad de verkar slänga om synkar bara för att det ska passa deras narrativitet. Och sen går det till henne. Ja, det går det till henne. Vi kommer inte att göra det. Ja, men du fattar inte. Vi kommer inte. Det kommer vara lock och det kommer bli så roligt. Andy sitter ju ner, så han behöver inte vara orolig, men han är fan orolig fast han sitter ner. Så jag kom på en liten rolig grej som vi skulle göra. Vi tänkte typ chocka han och ljuga för han att jag kommer ställa mig bakom Marcus.
Så Andy får Jennifer för att han tycker hon är så fin. Men nej, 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 alltså jag ska ställa mig bakom Andy. Jennifer. Va? Vi tänkte en liten till. Han ska tro att jag ska ställa mig bakom Marcus, men det kommer inte vara så. Jag kommer bli så chockad. Men vänta. Nej, jag vet inte. Vänta. Nu undrar jag, för först, haha, jätteskoj. När det är mellan henne och Marcus och typ Andy, jätteskojigt. Men om, eller ska de, eller vänta. Nej, men jag vet inte. Okej, vi fortsätter. Nej, så men, får vi för, se. Jag fattar inte, för där står ju Josh och Jennifer. Så Jennifer, ska man inte stå bakom Josh då? Helt inte, plötsligt. Nej. För Lisa menar ju så, för att Lisa går och ställer sig bakom Andy och hennes är bakom Marcus. Att de bara, båda klarar sig, men de bara skulle byta för att skrämma, för att Andy bara för att det är en ful grej liksom. Inte för att jag vet inte, för det är också, för det vet jag inte att hon skulle ställa sig bakom Marcus väl, för att bakom Marcus skulle hon Matilda stå. Ja, okej. Okay. Jag har ingen aning. Nej, okay. Jag fattar inte. Det är jättekul. Fattar ni hans reaktion sen när han kom? Han kom bara, först Och det här ska inte då förklaras förrän mitt på parsen. Det är inte så alltid så. Nu kommer vi kommer få liksom 30 olika grejer och tänk. Vi kommer inte kunna lista ut det här, det är det. Vi får inte hela. Ja, man kan lista ut om man tänker, men vill du prata med mig? Lyssna på mig 2 sekunder. Kan inte Jennifer sätta bakom Andy och Lisa bakom mig? Och en sak jag vill bara säga, det nu när vi ser allt det här, och jag vill säga det till ni tittare också. Det här är en sån här speciell dag där det här lika gärna kunde ha hänt före någonting annat. Förstår du? Alltså, det här är en sån här avsnitt, bara för att de vill göra det spännande så kan de kasta om händelser. Så att det ser ut som att först händer det här, sen händer det här. Men det skulle lika gärna kunna vara så att det här händer först och sen händer det andra. Det är så här, så men tänker du, jag hela tiden. Du, jag tycker att Andy vill ändå ha hjälp. Förstår du, det är jävligt kul att Andy kommer med pist. Jag tycker att det är helt jävla onödiga idéer de kommer med. Bara för att pranka alltså, Andy. Förlåt, men Josh när han är arg eller inte får som han vill. Då blir han som ett barn. Han blir som ett barn, verkligen. Som en 6-årig liten pojke som inte får leka med sin favorit röda bil. Yep. Utan får en grön istället. Helvete! Tycker det är dåligt. Och så låtsas han alltid inte bry sig. Ja, och man bara, men det blir det så mycket. Ja, men jag slappnar av. Ha lite kul. Jag hoppas att det här händer. För jag vill se Andy helt utfreakad. Oj, jag är inte falsk. Här ser ni, jag är inte falsk. Jag är mest ärlig. Jag vill se han göra det. För du måste kännas bra för Lisa. Vad fan ska du, om hon ska gå till dig. Nej, du, just nu, du är Lisa tredje handval. Jag är den hon helst vill gå till. Sen är det Andy, sen är det du. Det handlar väl inte om dig? Det handlar om en... Men ja, vi kör på det. Vi kommer swisha en jävla massa ikväll. Swisha? Swisha gärna. Jennifer kommer att se bakom mig. Man får väl helt enkelt lyda och följa regler denna vecka, tjena. Han är arg, han är riktigt arg. Alltså, om du ljuger för mig, Lisa. Men jag förstår varför han bryr sig, för det har ingen betydelse. Åh, fy fan, vad kul. Pranka Andy. Okej, sluta nu. För att han inte ska få lov att stå med Jennifer. Alltså, då jag går på den. Det är helt jävla onödiga idéer. Men okej, 6-åriga Joshua. Håll käften. Det ska liksom se roligt ut. Eller, men nej, man leker inte på ett par sig om det är seriöst. Lisa? Nej, man leker. Vad tror du om dina chanser ikväll? Jag tror de finns där. Jag litar på min partner. Japp, det är jag lite fan. Vi har ju lurat Andy lite här i den här parsemonin, för vi vill se hur han ska agera. Åh, fan. Så bara ställer jag mig bakom honom och han går på what the
fuck. jag tycker Josh, jag tycker Andy har blivit mer och mer sig själv. Alltså han har inte en sån här superseriös sida bara. Nej, han verkar liksom... Han verkar ju driva ändå rätt, alltså såhär, om såhär, när han är sådär arg, han verkar ju inte vara arg. Nej, arg som en annan person skulle vara om han sa så, om den sa så, sådana saker som han gör. Utan det är bara liksom, men, med glimten i ögat. Att de också vill skämta med på det här sättet betyder ju också att de gillar honom. Exakt. Alltså, och det är det jag tycker är kul, för att nu börjar man äntligen, jag tror att han börjar mjukna lite. Ja. Inte bara så här... Var loner. Utan ja, nu är han liksom bara, är ni så jävla patetiska och falska. Exakt. Jag tror att han tycker att de är ganska sköna. Du ska inte till mig, kompis. Du ska inte till mig. Då kommer jag säga ärlig, jag kommer skicka ut dig. Kan vi skicka ut dig? Vad? Jag kommer skicka ut dig. Kom inte till mig alls. Jennifer, du kommer hit. Killar? Jag tror Sofia åker. Hon har varit en god härlig tjej, men jag tror att... Hon har svårt att komma in i spelet och så här, klicka med alla, tror jag. Jag tror också det. Lisa? Varsågod. Ja, så alltså, det handlar inte längre om vilken ordning de står i. Nej. Det tycker jag typ är bra. Det tycker jag är jättebra. För det är så jävla förutsägbart. Kom inte till mig. Jag orkar inte med dig och dina spel längre. Du ställer inte dig bredvid mig. Jag är ärlig. Jag kommer skicka ut dig. Jennifer, kom hit. Jag fattar allting. Jag känner mig absolut inte lurad alls, utan det här var bara en rolig grej. Och jag vet att alla älskar mig, och jag älskar dem. Ja. Jag känner mig inte lurad alls. Det här var en drivgrej de gjorde. Ja. Det var en rolig grej, och det är jag tacksam på. Söt. Nej, nej. Yes. Du valde att ställa dig bakom Andreas. Ja. Tilda? Ja, men han fan vad roligt. Man vet att det är en riktigt tight organiserad grupp när man kan göra så här igen. Men han kommer ju aldrig välja Sofia. Sofia. Vänta, va? Vänta, va? Vad händer? Vänta, va? Vänta, va? Jag trodde Sofia inte hade en chans. Jag trodde också det. Man har inte sett henne någonting. Det var ju honom, det var ju också Sofia som han trodde var liksom spöket. Han litar ju inte ens. Va? Alltså vänta, va? Hur kan hon vara? Jag fattar inte. Men kan du förklara dig? Tilda, tack för det. Helt fan, vänta, förlåt, vad tråkigt. För jag tyckte Tilda var sjukrolig karaktär i huset. Tilda var jätterolig och hon borde ha varit kvar. Ja. Sofia tycker jag också är skön på ett sätt. Alltså, hon har rolig tjej. Men hon, jag fick svårt, hon är inte med så mycket. Det känns som att jag vet inte vad hon gör. Alltså, hon är en gullig och bra tjej. Men jag tycker inte hon underhåller inte mig så mycket. Nej, exakt. Det var liksom hans val, det var upp till han. Men han är ju väldigt... Alltså enligt mig en jävligt svag individ. Ha det bra till där. Oh jävlar. Det är klart att det är tufft att Tilda fick lämna. Jag har ändå träffat henne 2 gånger innan programmet. Men jag skulle inte vilja säga att vi är jättetajta. Så jag känner att jag har fått en bättre relation med Sofia här inne. Jaha. Okay. Grattis. Jag har knappt fått se den. Ni behöver inte längre vara rädda för spöken. Men kom ihåg. Allt kan hända på Paradise Hotel. Kommer du hit så kommer jag skicka ut den. Jag vill stå med henne, what the fuck? Så här säger jag. Det är så jävla mycket psykosgrejer här inne i huset att man fattar ingenting. Alltså min hjärna, den är upp och ner just. Jag orkar inte, på Gud, jag orkar inte min hjärna längre. Lyssna, i natt, jag kommer lägga mig till, du stör mig. Ja, bro, jag mår inte bra, så jag måste vila idag. Grejen är att det här är faktiskt sant. Alltså för Josh tror jag, han är så, försöker vara så ärlig som möjligt. Och jag tror att han har... Nej, förlåt, Andy. Och det här hade jag också svårt med första gången. Jag tyckte, jag fick också en mini-psykos för att... Jag hade svårt att skilja på hur folk kunde skämta i spelet samtidigt som folk kunde ta det på blodigt allvar. Ja. Det var en grej som jag hade jättesvårt för de första 2-3 veckorna. Sen släppte det och jag bara, okej, det är inte hela världen, men det betyder ändå någonting. Mm. Jag menar, om åker man ut, det är som att förlora en fotbollsmatch. Det är jobbigt, men det tar ett tag innan man benar ut det från de olika relationer man får. Och jag tror att han på riktigt tyckte det ändå var... lite jobbigt, för han insåg hur lite makt han har. Ja, men exakt. Uff, det är för mycket i min hjärna det här. Ja, jag förstår. Bara för gryck och idag nu det här.
Det är inte så enkelt att förstå saker längre. Alltså, ens hjärna blir ju verkligen bränt. Jag kommer ju fan gå in i väggen snart. Hej, grabbar. Jag förstår han exakt. Jag relaterar till det. Känner du inte så? Känner inte du att det var någon, en dimma i början? Och efter några veckor så lyckades du på något vis bena ut vad som var verkligt och vad som var overkligt i Paradise Hotel? Alltså, jag vet så här. Jag tyckte det var... dimma på det sättet att så här. Jo, kanske det. Förstår att det kändes... vad jag menar? Jo, jag fattar vad du menar, men jag vet inte om jag relaterar så hårt. För jag kände inte att jag var, alltså så här. Till viss grad håller jag med dig. Du var också rätt ohotad i början. Ja. Du hade det ganska lugnt. Jag tror att man känner av det extra mycket om man blir lite stressad över att kanske åka ut. Ja, jag hade ju inte det. Nej, så alltså, jag hade ju det mest till slutet. Och då var det, men då var det också mycket att man var bara trött. Precis. Det är för liksom, då har man varit där så länge. Exakt. Ja, men då, och då är du psykiskt utmattad mer för att du är runt folk hela tiden. Ja. Men liksom... Det här med att i grund och botten handlar om att det är omöjligt att veta vem man ska lita på. För att jag tror att om vi bara tar liksom David och Lisa som ett exempel. Lisa är den här supersprudlande, galna, oförutsägbara människan. Och Josh försöker, David försöker... försöker på något vis reda ut i hans hjärna, kan jag lita på Lisa trots att hon är den här spralliga, oförutsägbara människan, eller är hon det och kan lika gärna stäba mig? Det är det jag tror att han blir förvirrad av det, och jag blev också det. Jag blev förvirrad. Vet du vad jag tror det handlar om? Jag tror det handlar om när man själv känner att det är jag mot alla, alltså man har ingen som är en säker, trygg punkt. För då ska man försöka bena ut så många människor samtidigt. Ja, det är sant. Och jag tror att jag kände alltid att jag hade någon som jag litade på väldigt mycket på. Och att jag inte behövde bena ut alla. Exakt, jag tror det är därför han verkligen, när han, för det här, ni får förstå att det är en konsekvens för spelet också, när han säger så här: men jag vill ju stå med dig. Alltså, jag tror att han verkligen ville det också, för att som du säger, ville hitta någon trygg punkt. Men det är också så här, det är också fatalt på ett vis, för att det är ju att avslöja en äkta grej som han känner i spel. Så skulle Lisa och hon stå där, så skulle han ju förmodligen välja Jennifer. Ja. Och det är ju ett faktum. Ja. Så på ett vis är ju det här jävligt bra, ett bra experiment för Lisa, för hon får lite mer information var hon ligger i spelet. Ja, jag älskar bara att du går iväg och fortsätter. Det är väldigt, det här då, jag har aldrig varit med om det här, att det har hänt. Har du varit med om det? Jag kan inte prata för ingen mick. Nej, men du går in i min mick, älskling. Jag väntar hellre. Okej. Nej, det här har ju aldrig hänt. Ingen leker ju lekar och skämtar på parceremonier. Men vad det också betyder är att de någonstans, grundkasten, är så säkra på varandra och litar på typ att Alice inte ska gå ut av någon annan. Alltså, de alla säger, det här kan ju vara som kommer hända om det är Sofia eller Tilda eller som åker. Men vi vet och men vi är lugna kärnan, med det. Kärnan, vi liksom, även fast vi spelar mot varandra, så kan vi ändå gå in i ses roliga skämtpakter. Det skulle aldrig gå förra säsongen. Nej, alltså inte ens sport. Och det måste jag säga, det tycker jag är så jävla roligt med den här säsongen, för att det blir en lättsam stämning då. Det är svinkul att de gjorde den här parceremonin, för att det hade annars varit den mest tråkigaste parceremonin någonsin. Exakt. Men det är också såklart lite trist att det är så pass med. Ja, men jag tror inte det kommer vara så i fortsättningen. Nej, och mot slutet blir det ju aldrig så. Det kan man ju... Jag hade älskat en sån här parsemi, för då blir det bra stämning. Så här säger jag, så fort jag hittar en stabil partner, jag kommer göra allt vad jag kan för den personen. Det var ju faktiskt roligt. Jag kände mig så dum. Ja, men det... Det där är... Inte så bra för henne egentligen mot honom. Grejen är så här. Jag vill hitta en stabil partner som tycker om mig och jag tycker om henne. Och det är Jennifer. Men. Hon bara blir snyggare och snyggare för varje dag som går. Alltså jag dör för henne. Gulle! Söte! Fucking söte, Andy! Men gud.
Couple goals. Ska ni bli tillsammans efter PH? Jag typ gillar honom. Då känner vi inte varann. Jo. Han är så iskall. Är det du som är andligen med mig eller? Ska Josh få in... Jag är inte, jag är inte alls nöjd med detta. Hola. Jag tycker det är så jävla onödigt att börja blanda ihop i grytan helt i onödan. Kan man gammal synk? Hamnar med varandra helt plötsligt. Alltså... De två betyder det gick, alltså... Vadå synka? Då? Känns det bra nu då? Kom med din loveboy. Ja. Ja, det känns bra. Ja, bra. Det känns bra för någon i alla fall. Nej, men alltså Josh! Varför känns det inte bra? Nej, det kan sluta vara så här. Jag gick ju med på det, men det var ju för gruppen. Nästa vecka ordnar vi tillbaka, alltså lugn. Alltså förlåt Josh, men det här är os... Du ska ju säga så här, ja, det känns bra. Alltså, du behöver inte liksom... Över... Ja, men jag tror bara att han för han känns ostabil. Han utstrålar ostabilitets, instabilitet. Osäker. Ja. Och så har vi ju då Marcus och Sofia liksom. Där kunde det ligga jag bra för Sofia och kanske Marcus kunde fått Jennifer. Men nej. Men vad är det med Jennifer som gör att du inte väljer? Ja, men hon pratar ju inte vid barn. Eller hur? Som är så jävla lurad. Men varför skulle du känna dig lurad? Alltså, och de är ihop nu. Vad hände? Vad talar jag? Alltså nu får jag stå med Jennifer, kul partner. Men skojar du med mig nu? Ja. Nej, det är Jonas. Men till vem då? Jag har sagt det till Sara. Ska jag behöva gå till hela gruppen och säga att jag är missnöjd? Han målar upp en bild av sig själv gör det. Inför den nya tjejen att han liksom känner sig missnöjd. Exakt! Aj, fan. Ja! Det är det värsta du kan göra. Jäkel. Fast, nej, men nu hamnar jag i skiten med någon som inte säger kommer. Vilken skit är det nu, Josh? Är du på väg att åka ut? Han är ju en liten bebis som han gråter för att han inte får ha sin snuttefilt. Han nojar lite väl mycket. Nej, jag ska. Får jag prata med han? För det är... Okay. Jättekul för Jennifer. Men du, han kan inte... Alltså, han måste styra sina känslor bättre. Es mucho spelo in the house. Yo tienes una... Jag måste väl få säga det, jag känner... Nej, men alltså, han måste vara själv om han kommer inte säga det. Nu inser... Nu tycker jag Sara gör det dumt. Ja, men då får han gå därifrån igen och säga, då drar jag. Men det, han satt ju där. Ja, men han gick 2 meter, snälla. Gå till fucking toaletten om du så gärna vill vara själv. Ser han det här? Han måste ju så inse... Alltså, vi har ju dratt planen under hela dagen. Hur det men jag fast... Har han åkt ut liksom, eller hur? Nej, han är här. Nej, han är ju här ju. Alltså, jag kan i alla fall ta Lisa och Andy. Vill du få fan stå med Jennifer? Jag vill inte spela med någon Jennifer. Men ni tyckte det var en strålande superfin idé. Men, jag bara tänkte, men, alltså... ja okej, skitsamma då. Jag pallar inte bråka eller lägga mig emot gruppen. Men jag fattar inte, tror... Så varför alltså, gör du det nu? Men jag fattar inte, tror Josh att Sara på riktigt skulle välja honom framför Adam? Det här är ju bara bra för Josh. Mm. Han ska inte stå med någon som inte är hans första ansvar. Ja, men han är ju... Det var ju samma sak när jag stod med Emma och du stod med någon. Jag bara, jag kommer inte stå, jag vill stå med dig för jag vill inte stå med Emma för det är ju egentligen Smiles tjej. Mm. Det är alltid bättre för den ena att stå, och inte stå med ett första ansvar egentligen. Ja. Jag fattar inte vad fan. Nu med fas. Jag håller med ändå med Lisa. Lisa går till Andy som Andy vill inte. Jag körde gärna Lisa som bad en rörlig är... Jag sa så här, om du inte vill, då ställer jag mig vid dig. Men orka. Och du sa inte, men jag skulle nej, jag vill inte. Men jag skulle inte röra till det. Första svar, man har varit här i 7 veckor. Den är sjuk ju. Jag tror aldrig det har hänt någon gång. Han hamrar sig fast oavsett. Ja, men då får du ju skylla dig själv. Ja, men låt mig skylla, mig själv då. Jag är inte arg, jag är bara besviken på situationen. Ja, men... Ja, men var besviken på dig själv för fan. Ja, men låt mig ja. Ja, men alltså... Vad gör han? Om det inte hade varit okej så hade jag rört till. Alltså, jag kan lägga mig med Lisa för att jag inte vill vara med Jennifer. Det kanske är ett litet tecken på att jag inte är nöjd. Josh! Ett tecken, om du så jättegärna att du till och med efter en par som är ny, som du är säker i, håller på och börlar, då behöver du inte ge bara ett tecken. Då säger du klar och tydligt språk. Jennifer är den enda personen jag inte vill stå med. Om inte Lisa, då går jag ställer med Sofia då. Men han sitter ju och gnäller i efterhand. Bara för att han inte vill att Sara ska vara... Ja.
Alltså han sitter ju och gnäller över att någon, och det har inte ens hänt honom någonting. Nej. Alltså inget negativt har hänt honom. Och det enda han gör, varför inte heller se det här som ett sätt att knyta kontakt med den nya tjejen. Mm. Alltså och liksom, det hade varit en sak. Jag fattar verkligen inte varför han är så ledsen. Fan, hon verkar ju smart den där tjejen, men så fan heller. Hon är och snackar med Lisa och säger det till Lisa. Ja. Tror du det här är bra för dig? Ja, exakt. Det är ju det jag menar. Nej, men, nej, men varför snackar du inte med mig? För jag säger inte till någon. Nej. Ja. Eller hur? Det är det, om han vill spela med dig nu, typ. Varför ska jag ens behöva prata med dig? Det ska väl han göra. Mm. Men det kommer inte funka så. Nej. Tror du Sara visste om med dig nu? Nej, men jag bryr mig inte faktiskt. Nej, men vad bryr dig? Nej, men jag drar bara ett exempel för det tjejerna vi spelar med. Mm. Bra! Josh är ju inte alls nöjd med den här passen, och jag förstår honom. Sätt dig bredvid Jenny, för det stämmer inte att klicka med henne. Nej. Exakt! Bra, Marcus. Han ger riktiga bra råd nu. Alltså, det jag känner sig redan... Har du prövat? Ja, nej. Nej. Jag bryr mig inte så mycket om jag ska vara ärlig, för jag vet att jag har Andy. Och det är... Alice. Va? Det stod namnskylt Alice. Alice. Gör mig ganska trygg. Exakt, hon vet att hon har Andy. Det är så fin stämning. Ja, verkligen. Så grejen är så här. Det här är ett... Får jag se klart? Vi måste se det här. Året är 1850 i en småländsk socken. Ni skola alla är välkomna till Utvandrarveckan. Vad kul! Vad fan är det här för tema? Jag ska knäppa allt jag kan och lite till. Det kan jag lova dig, så kommer jag. God dag i stugan. Snart checkar Carl Oscar in. Alltså nu jävlar hoppas jag att det kommer komma en kille som har pondus, som är snygg. Hej, god dag i stugan! Alltså grejen är så här, jag vill bara säga det som avslutningsord till Josh där. Det här är ett jättebra exempel hur man kan paja hela sin situation i spelet genom att även om han känner att han fick en blev given en dålig hand, alltså att han fick liksom vara lite offer för deras skämt, så måste man ändå kunna anpassa sig till klimatet och bara säga, men det är lugnt fan. Han ska ju fortsätta ha Sara på god fot, och han ska vara fett glad att han fick en ny tjej bredvid sig. För att hans uppgift är inte att ens uppgift är nödvändigtvis, för Sara vill ju inte ens stå med han i första. Han har ju ingen stabil partner, har aldrig haft. Nej. Så att han ska ju vara skitglad för den här möjligheten. Jag känner bara att han hanterar det här på helt fel sätt. Jag tror att det är som du säger, att han är så här, han är som en liten så här, ett barn ibland. Bara för att han inte får som han vill, så blir han sur liksom. Ja. Det är som ett barn som äter socker innan middagen. Fast jag vet att du vill äta socker och godis innan middagen, men det är inte det bästa för dig. Det är som Josh. Jag vet att du vill stå med Sara, men det är inte det bästa för dig. Nej. Alltså, så jag är glad att du ens är kvar, för vet du vad? Hade du och Adam stått bakom Sara, hade hon valt Adam. Ja. För det är killen hon ligger med. Ja. Det går alltid före. Och hade Lisa och Marcus, hade Lisa valt Marcus. Ja. Alltså du liksom... ja, i alla fall. Ska vi avsluta det här? Ja. Tack för att ni har tittat. Glöm inte att titta på podden. Glöm inte att kommentera. Och vi älskar er. Ja. Tack så mycket. Puss, hej. Hej då. Jag är så hungrig. Ja, jag med.